Välkommen, Sara Chesney från Naturhistoriska riksmuseet. Ja, men jag tack. lämnar ordet jag lämnar ordet till dig, så får du förklara vad det är du ska berätta för oss. Ja, för vi jobbar med lärarfortbildning på Naturhistoriska riksmuseet. Så att tanken här var ju att jag skulle berätta lite kort om det. Och sen finns det ju i längre, en mycket längre version att läsa. Och den kommer att finnas på webben. Nu kanske jag går händelserna lite i förväg, men nu säger jag så i alla fall. Så jag tänkte göra det här lite kort. Och bara titta lite på varför, vem, vad, hur och när lärarfortbildning. Så börjar man med varför lärarfortbildning, så är det ju för att så många som möjligt, så många elever som möjligt ska nås av den kunskapen som finns på museet eller arkivet där man jobbar. För att det är ju jättesvårt för oss pedagoger att hinna träffa alla. Och då fick vi på Naturhistoriska riksmuseet tipset från, vi hade besök för, jag vet inte, det är jättelänge sedan. Det var innan jag började på museet, från Londons Naturhistoriska. Och där sa de, men lärarna, ni ska ju hjälpa lärarna till den här kunskapen och entusiasmera. Där så kommer så många fler att nås av kunskapen som ni besitter. Och det stämmer ju, så det är ganska enkel matematik. Man kan ju som pedagog, om jag träffar en klass så träffar jag kanske 25-30 elever. Men om jag träffar lika många lärare och de har 25-30 elever var, då är vi uppe i, ja, vad blir det? 6, 7, 8, 900 elever som har nåtts indirekt av den här kunskapen. Och det är ju härligt, för att det är viktig kunskap som vi sitter på inom kulturarvssektorn. Så att därför kör vi lärarfortbildning. Och för vem? Ja, pedagoger och lärarstudenter, blivande lärare, är också väldigt välkomna på våra lärarfortbildningar. Och det finns ju jättemånga olika pedagoger som har liksom olika, det är olika ålder på barnen och man har olika mycket ämneskunskaper. Och det är olika som skolans styrdokument ska säga är ju liksom, har ju olika olika detaljerat innehåll för olika årskurser. Så att man kollar på de här, är de som ingår i vårt kontaktnät, så är det förskola och sen förskoleklass årskurs 1-3, årskurs 4-6, årskurs 7-9, gymnasiet, och där finns det rätt många olika kurser och program. Vuxenutbildning, folkhögskolor till exempel, och SFI. Och för oss är grundskolan och gymnasiet de som är mest prioriterade. Och bland dem då så kan man ju gruppera och bunta ihop, ska man inte säga, men det går, det är helt rimligt att ha samma, de här gängen liksom på samma lärare på samma tillfälle. Förskoleklass till årskurs 6 brukar de har ungefär samma efterfrågan, ungefär samma saker, och på samma sätt som 7-9 lärarna och gymnasielärarna efterfrågar liknande saker. Och F-6 där oftare uppskattar de didaktiska tips, alltså hur kan man prata med elever om saker. Och medans 7-9 gymnasielärarna efterfrågar i större utsträckning föreläsningar på populärvetenskaplig nivå. Alla grupper efterfrågar lektionsmaterial, färdiga, lättanvända. Så, ni får klippa lite sen i det här, tror jag. Vad ska man ta upp då på en lärarfortbildning? Vad är smart att ta upp? Och då kan man ju utgå från vilka frågor man brukar få från elever och lärare när man träffar dem på skolprogram. Det är ganska bra ledtrådar. Och sen förstås kursplanen och det centrala innehållet i det ämnet som är relevant för ens museum eller arkiv. Och hur kan man lägga upp det här?
Ja, alltså man kan ju välja, man får ju ta så här vägvalet, ska vi köra digitalt eller på plats? Och digitalt, vi har ju testat lite så här fram och tillbaka. Vi började med på plats förstås, därför att det var före corona, när allt var tvunget att bli digitalt. Och då hade vi fortbildningstillfällen på, ja, men 2-3 timmar ungefär. Och det behövs ju därför att det ska ju liksom vara värt att åka till museet då. Att det ska, liksom, innehållet behöver ju kompensera för restiden helt enkelt. Men ska man sitta och åka i kanske en timmes enkel resa, men då ska det inte vara klart på 30 minuter, liksom, utan då är det lite mer. Så då kan man ju ta chansen och köra ett helhetsgrepp på ett tema. Man kanske har en forskare som kan berätta någonting i en utställning. Man kan visa hur en utställning är uppbyggd. Man kanske visar ett skolprogram, lite sådär, och utnyttjar liksom att man finns där och att man är i lokalen. Så ja, men 2-3 timmar ungefär var våra då på, eller har våra varit på. När man kör digitalt så är det ju en helt annan sak, därför att då sitter man ju som nu, liksom, framför skärmen. Det är lite, man orkar inte hålla koncentrationen särskilt länge. Vi har testat lite olika. Vi testade 30 minuter först. Det tyckte både vi och de lärare som var med var väldigt, det var lite tajt. Kör man 60 minuter, ja, det kan kännas ganska länge att hålla igång i 60 minuter. Så att vi har landat i att 45 minuter funkar alldeles utmärkt för oss. Så, ursäkta. Så 45 minuter funkar, och då är det liksom skillnaden då mot det här. Man har möjlighet att ha ett helhetsgrepp på ett tema, så får man istället ha ett väldigt väl avgränsat innehåll när man kör digitalt, så att man verkligen hinner med på de här 45 minuterna. Och har tänkt att eftersom man är digital så når man stort, man når brett, man når många geografiskt, och då har vi varit väldigt noga med att vi bara har visar sånt material som man kan använda oberoende av ett besök på museet. Det är klart att man skulle kunna ha en digital träff även för lokala lärare, men då tror jag att man behöver vara väldigt tydlig med det, så att de som anmäler sig vet att det här är lokalt, fastän vi gör det digitalt, vi gör själva träffen digitalt. Så. Och när ska man förlägga det här i tid? Ja, fredag eftermiddag kanske inte. Det känns lite så här, nej, då vill man inte gå på fortbildning, då vill man åka hem och fredagsmysa. Men man kan utgå från sig själv, när tycker man själv att det är vettigt att gå på lite fortbildning. Man kan fråga några lärare som man kanske har kontakt med, eller som man träffar på skolprogram. Man passar på. Man kanske har något skolbarn i sin närhet som man kan be att få titta på scheman och se när slutar lektionerna, och ja, lärarna då, när slutar de? Då kanske de vill, typ, man vill få ut eleverna ur klassrummet, man kanske vill, ja, gå och hämta en kopp kaffe och sätta sig till rätta framför datorn om man ska köra digitalt. Så vi har kommit fram till att ungefär klockan 15 tidigast är lagom att starta för de lärare för de yngre årskurserna upp till sexan. Och från klockan 16, en timme senare, för de äldre då, sjuan till gymnasiet. Om man ska köra digitalt. Om man ska köra på plats, då måste man ju räkna in restid på en timme. Så då blir ju starttiden senare lagd med en timme då istället. Så att 16 för de yngre och 17 för de äldre. Sammanfattningsvis då, det här var ju en väldigt kort presentation som jag hade förvarnat om. Ja, men genom lärarna så når den här kunskapen ut till eleverna. Och hjälper man lärarna att känna sig trygga i det innehållet och entusiasmerar, så är de så duktiga. Det är ju deras profession. De är ju experter på att förmedla innehåll, liksom. Och det finns många olika grupper av lärare, så att det är olika behov och olika förväntningar. Man kan utgå från vilka frågor lärarna och eleverna ställer om man ska försöka ringa in sitt innehåll.
Om man tänker upplägg, kör man digitalt, kort och väl avgränsat. På plats kan man köra längre och mer tematiskt. Och välj klockslag utifrån leverans, digitalt eller på plats. Och lärarnas, deltagarnas verklighet, när har de möjlighet att vara med helt enkelt.